Hej och välkommen till mig, Smutsen, som fortsätter spela Planet Zoo, som ni ser här. Ja, det har inte hänt, jo det har hänt en hel del, får jag säga. Det var ett tag sedan jag gjorde videos. Det var egentligen inte, jag spelade in den här för någon dag sedan. Och sen märkte jag helt plötsligt att jag inte hittade videofilen som jag hade spelat in. Men den lyckades lokalisera och sen hittade jag inte ljudfilen jag hade sparat. Här, det som jag gjorde i förra avsnittet som ni inte kommer få se, aldrig någonsin som ni inte vet, var att här hade vi vårt fina lilla varghäng med våra gråvargar. De sprang omkring och mådde jättebra här och bajsade och lekte och allt sånt där som vargar gör. Vi flyttade det. Vi gjorde ett eget litet varghäng åt dem. Ja, de var ju ensamma redan innan. Men ett varghäng åt dem här. Vi grävde ner en stor grop. Vi såg till att kanterna var så höga så att de inte skulle kunna klättra upp. Vi satte ett osynligt staket runt för att de borde inte kunna klättra upp här. Det är ganska 90-gradiga kanter. Och sen gjorde vi en liten gångpassage över så här. Väldigt fiffigt och smart, tänkte jag. Jag tänkte det. Sen började jag placera ut lite träd och så här. Så att själva djuren i sig, våra kära vargar, skulle trivas jättebra här. Senast måltiden kvalitet, det var lite lågt, gammal. Och jag är inte orolig för inavel med vargar. Vargar brukar ju vara inavlade. Sen har de en liten fin ramp upp här och allt sånt där. Ja, ni ser ju att jag är ändå hyfsat nöjd. Det jag hade tänkt göra är att placera ut lite ben. Lite stöd åt de här gångpassagen och det. Men jag har ju låtit tiden gå. Vi ser att det ligger lite sopor så vi behöver ut soptunnor. Men det är väldigt trångt här. Jag trodde att de skulle sprida ut sig mycket, mycket mer. I say nej, nej, säger jag bara. Så nu måste vi ta vägar och sen ska vi ha... Ja, det är väl en vanlig väg där som ser plankig ut. Fel plankor. Den här ser bättre ut. Så, och det vi ska göra är kort och gott att jag vill ha den ganska bred istället. Och kan man inte bara... Jag trodde man kanske skulle kunna uppgradera vägen hyfsat lätt, eller? Nej. Det var ju jävligt olyckligt, för jag vill inte slänga ner de här till vargarna. Jag trodde att det var typ upgrade. Finns det ingenting att uppgradera en väg på? Måste man ta bort den först för att kunna uppgradera? Det var ju väldigt... Ska vi kolla inställningar? Uppgradera, finns det någonting? Vägtunna? Nej. Platta ut terräng. Det verkar inte finnas någonting att uppgradera. Rotera runt, längd, det spelar ingen roll. Vinkel, följer ut. Okej. Ja. Vi tar bort den här vägen så kollar vi här. Det vi får göra nu då är ju att bredda. Så att jag får ju helt enkelt göra om den här gångpassagen över till. Med alla härliga människor på här. Så de lär ju kanske potentiellt försvinna ganska hårt här nu. För nu kommer Demolition Man fram här. Ska vi köra 10 eller ska vi... Ja, vi kör... Alltså 10 är ju ganska brett alltså. Och sen kör vi... Vi kör 10 som går in så här någonting. Och sen får vi 2 avstickare i övrigt. Yes, så kör vi. Sen får vi flytta om alla högtalare det här. Så just nu så kastar vi runt bort allt det här. When all else fail, do it again. Om man säger så. Nu har vi lite svävande, härliga. Okay. Där. Nu verkar allting vara borta. Innan vi bygger väg så ser vi till att ta bort alla såna här. Vi plockar bort allt, alla högtalare och allt sånt där. Vi placerar om det sen. För jag har sett till att vi har el överallt. Jag tänkte om någon går och vandrar omkring här. Och bara kort och gott, hade de spridit ut sig så hade vi inte råkat ut för det här problemet. Men jag ser ju redan nu att vi har ett enormt problem med besökarantalet för vargarna. För tydligen var de lite mer populära än vad jag hade
trott. Så deletar allting. Nu får ni se nästan om allting här som jag gjorde. Kämpar en del med de här passagen. I alla fall den hade jag svårt att få dit här för mig. Då ska vi se. Då ska vi fortsätta ett steg. Ta bort den. Jag skulle vilja ha en liten böj. Den är en meter. Bra. Och sen kör vi en. Frågan är om de kommer kunna se vargarna så himla bra här. Det är liksom det jag funderar på. Eller om vi bara ska ha. Ta bort den och sen kör vi en. En sexa utåt det här hållet. Och sen kör vi även en sexa in. Så där någonting då. Jag tycker det får duga då. Det jag hade tänkt göra var ju liksom bara göra massa typ förfina till det här området. Men icke. Jag fick kort och gott börja med att se till att de har det väldigt mycket bättre. Bara besökare. Däremot så ser jag på en gång att jag borde ha sagt till vägstöd på något sätt. Räcke på höjd väg så här någonting. Även fast man potentiellt skulle kunna bygga ett eget räcke så kör vi initialt ett vanligt räcke runt. Främst för att det ser lite mer estetiskt bättre ut skulle jag vilja säga än att ha helt tomt här. Man skulle ju kunna fixa något eget räcke för de här människorna är ju ändå lite smarta i huvudet. Nu. Jo, du borde vara jävligt rädd för ditt liv nu när jag slår på tiden. Kör vi då. Nej, alla bara försvann. Det var ju tragiskt. Vi deletar den. Så. Hur som helst. Då ska vi se, vi flyttar den lite närmare där. Jag tror jag har för mig att jag såg till att alla hade el ordentligt gråvärg. Och sånt där. Härligt. Och det var väl typ den enda vi sparade här. För det, ja men vi behåller så här. En smal gång in och sen har vi en stor väg ut. För jag tänkte att vi kanske längre fram här gör en finare passage här liksom också. Födde en avkomma. Vad är det nu då? Vad står det nu? Är den trasig? Går, tjänar den så himla mycket pengar? Livstidsvinst i alla fall, men den tjänar verkar inte tjäna så jättemycket den där. Oj, stängde av den nu. Nej, den är trasig och mekaniker är på väg. Åh, vad skönt. Trots att jag har hyrsskyltar så verkar de inte bry sig. Men det ser ju. Vi har bara fått många ut de här rödvaru och lemurer och det här. Fan vad många de är. Har vi några, ett gäng på andra sidan också här? Du ser, de sprider sig. Vi kommer ju kunna ha typ hundratals känns det som i den här takten. Men nu ska vi fortsätta som sagt se till att de här har rätt antal. Måste köa. Ja, precis. Jag håller ju på att utforska. Då ska vi se. Anläggning. Då börjar vi med högtalarsystemet här. Lägger en där. Det kan ju vara vissa ställen som inte behöver ha någon ljud, tänker jag på. För vi vill ju att ändå våra besökare ska bli utbildade. Ungefär något sånt där. Ska vi se hur bra placerad var den. Den var dåligt katastrofplacerad. Den såg bättre ut. Markera den. Underhåll. Gråvar. Något sånt där. Bra. Asha, ursäkta mig. Ni står lite i vägen. Jag funderar på om jag ska.
ställa det mitt i istället. För de verkar ändå inte bry sig. Jag tycker oftast det ser lite bättre ut att de är vid sidan. Men vi placerar den mitt i. Kanske ska ställa en soptunna över den eller något sånt där. Då är det ingen som kommer se den. Och så kör vi gråvarg igen. Och självklart en gråvarg. Och sen så där. Så finns det lite luckor som de inte behöver höra tjatet på de här gråvargarna. Vad det är för typ av härliga djur och vad de håller på att syssla med på sin fritid och sånt där. Ja, den kan nog vara kvar där. Då är det egentligen bara ett litet område. Två områden här. Ska vi placera ut? Ja, vi placerar. Vi gödslar lite pengar. Vänta. Vi borde kanske ta och flytta runt dem istället, tänker jag. Om vi tar den där. Gör så. Klicka på den och flytta den dit åt det här hållet. Och sen kör vi den en femma bara. Så blev det hyfsat bra. Jag vet inte alls hur känsligt det är om det är runt omkring. Däremot så ska vi nu placera ut anläggningar. Vi ska ha in, och soptunnor ska vi också ha. Donationslådor. Vi letar. Jo, är det ett anläggning? Ah, just ja, det är samma skäl. Ben, vi ska ha en ut där. Den är komplett. Många skyltar blir det. Säger vi. Undrar om man kan ha för många sådana här skyltar. Note to self. Kan man ha för många sådana här skyltar? Man vill ju att alla ska, som är här ska bli så välutbildade kan bli. Så att de vet om att när en gråvarg när de går hem. Det är ett djur som kan äta människor. Det vill jag veta. Bra. Ska ju självklart se till att de ska få information om gråvargen här också på alla de här skyltarna. Det var ju massa tjabbel och pussel och få se till att få strömmen hit så att det täckte allting. Så jag fick ju placera ut två stycken nya kärnkraftverk, höll jag på att säga. Det hade varit det mest miljövänliga. Men istället så valde vi solceller eftersom det är lite dumt att bygga ett atomkraftverk mitt i en djurpark så här. Kan ju tyckas. Ska vi bara kolla lite snabbt att alla skyltar verkar... en skylt inte igång. Skylt igång. Så. De har inavel till följt. De bryr sig. Ska vi se. Vad har vi våra... Vart brukar... Du märks att det var ett tag sedan jag spelade. Där har vi el. Där har vi parkbänkar och soptunnor bara. Personal. Besöksanläggningar. Där hade vi den donationslådorna. Note to self. Donationslådor kan man inte ha för mycket av. Så där någonting. Var det tillräckligt många? Känns som vi kanske vi slänger in en till där. Här behöver vi, känns det som att vi behöver ha någon automat här. Det kan vi ställa ut och gömma in i någon byggnad runt omkring. Skönt, då har vi det. Då ska vi försöka få ut lite soptunnor också. Indisk papperskorg, passar inte. Klassisk soptunna kanske är en av de snyggare grejerna ändå. Placera ut så här lite. Tänkte jag också skulle placera ut lite varuautomater så här för dem att kunna... Vad ska vi för bänkar här då? Nya värdenbänk. Ja, det känns bra. Undrar hur det blir om jag placerar ut dem mitt i, om det blir kaos då eller inte.
Som sagt, vi kommer modifiera det här. Nu är det initialt där det ju se till att de får ska kunna sitta och vila lite här medan de vilar handledarna efter att de donerar så mycket pengar till mig. Det är inte så jag tänker. Det är en massa saker. Vi tar hand om dem sen. Återvinningskärl. Nej, det får kort och gott vänta. Sen den här tunnan hade kanske varit bättre. Strunt samma nu. Vi får modifiera det längre fram. Då är det här initialt färdigt. Då ska vi se till att ha lite besöksanläggningar. Har vi lite varuautomater som har kommit in här. En kaffe. Tar vi där. Mata är djuren. Så därför lägger vi ut en liten pizza. Lite mer dryck. Och lite mer frittes. Pommesar. Jag placerar ut dem inte direkt mitt i där folk skulle kunna stå och titta. De skulle ju kunna stå indirekt och titta där om vi ska vara så petiga. Men något sånt där tänker jag på. Du ser, de verkar ändå gilla att strömmas till. Där ändå. Det är rätt intressant ändå tycker jag i det här spelet att trots att man spelar och har sig och det så oavsett, beroende på vart djuren är så förflyttar sig folkmassan och tittar. Det ser man ju även här då att är det mycket djur här och inga på andra sidan så står nästan alla här och trängt ihop sig. Men nu har vi rätt bra spridning. Så här lite folk tror jag nästan aldrig har haft på den här platån. Vilket är väldigt intressant. Det betyder väl då att de har rört sig inåt och kanske ställer sig här och gluttar och tycker att det här är en jättebra utsiktsplats. Vad händer nu? Okej. Okay. Note to self. De fick stödben. Det hade jag tänkt placera ut och bygga själv. Men det där funkar väl initialt. För den andra som jag hade sväva i luften. Okej. Okay. Men vad bra. Då slipper jag bry mig om det här på en gång. Kanske, då behöver jag bara bry mig om att kanske klinna dem lite snyggare om jag skulle vilja göra så. Det där var ju, passar ju jättebra. Nej, det bästa med vargen är att de inte behöver ha något direkt vatten. Så ska vi, om vi kollar lite här. Ha, besökarna har donerat. Du ser 1600 i den donationslådan. Den där blev på populär i början. 3 och 6. Vi kollar runt lite här. 120, 80. 120. Ah, 0! Motherfucking noll. Kanske den är felplacerad. Strunt samma. Den där har ju, det är inga här att glutta för stunden. Den här borde också vara 0-0. Den här borde vara 3-6. Kolla in vargen. Han äter sitt bästa mat här. Han borde vara. Varför den senaste måltidens kvalitet? Ska vi kolla in hängnet här då? Mat. Djur. Ökar utfodringen, vilket borde betyda att nu borde de må ännu bättre. Hur? Nu kör vi lite pausa då. Va? Ja, jag spelar ju en del förut. Vad jag har gjort är egentligen inte så mycket med aporna här. Det var ju lämnade som det var senast. Däremot så krängde jag en massa sådana här varaner. För det var ju, vi hade ju ofantligt många. Vi har jättemånga bebisar, bebisvaraner. De här djuren håller på att se till att ha ett extremt underbart härligt sexliv och se till att de blir väldigt många. Så vi går in till djurparken och så tar vi, kan vi börja med forskningen här då. Det har ju gått en del framåt. Bum, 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 bum. Så är det tre som forskar. Vi har ju nästan forskat fram allting. Det är de sista tre teman vi håller på att forska fram. Och snart är Jesus Hernandez färdig på ena. Och går vi in på veterinärforskningen så ploppar vi in en hepatit A färdig. Nu är det bara June, veterinären. Men vi har forskat fram alla typer av djur vi har är ju färdigforskade. Det kändes konstigt. Vad är det? Mandrill, lemur, varan, gråvar, kackelacka. Hade vi? Vi har tre där inne och sen fem. Ja, det blir åtta det. Fan vad jag räknar konstigt. I huvudet kändes det som att vi har mycket, mycket mer djur. Så, okej. Okay. Vad ska vi ta? Vi tar en stelkrampsspruta. Vi forskar fram den. Ja, jag ser tillbaka.
Där. Släpper dig. Vad har vi? Stelkrams. Där, bra. Det jag också har gjorde i förra avsnittet var att jag skickade iväg en del av personalen så att vi uppgraderar dem lite grann. Det känns kanske att potentiellt man ska ha en bra mix. Har man för många anställda är ju dåligt. Och det borde vara bra om de anställda jobbar hårt, om man säger så också. Det är så jag tänker. Det är så jag tänker. Så jag tänker vi skulle mycket väl kunna skicka vägen till sån här. Skicka till träning. Vi tar. Du kan gå upp lite till så du får bli någon så här överfyrir här. Så där. Vakter 2. Du ser. De får lite löneökning varje gång så man får inte träna för mycket här. Mekaniker. Och sen har vi alla våra djurskötare. Kan potentiellt bli lite bättre. Så vi skickar iväg 3 styckna. De har 3 olika områden såg jag. Vaktmästare har jag ingen arbetszoner. De yrar omkring som yrar höns. 3. Och en utbildare. Du kan få vara kvar så där. Och arbetszoner har jag ju då som. Och ser ni, inga arbetszon. Där trycker vi arbetszoner. Så har jag gjort så här. Att vi har smådjursväxthusen. Där vi har de här 3 utställningsdjuren. En för varg och lemuren. En för varanen, mandrill, gråvarg. Och sen butiker då. Och jag tror butiker växthus. Jag vet inte om de här ingår i den klustret där. Vi slår på tiden så går. Vi tjänar ju fortfarande mycket pengar. Vi ligger nästan på 4 hela stjärnor. Det är ju marknadsföring som vi måste se till att förbättra på. Men besökarglädjen är bra. De är lite törstiga, annars är de jämnt glada. Och det är liksom det vi håller på att förbättra. Solen ligger på. De här aporna här inne brukar stadigt slåss. Vi har ju fått sälja av en hel del. Strömkälla behöver lagas. Du ser här, kanske vi ska. Kan vi inte bara kalla på mekaniker? Har vi för få mekaniker som inte hinner? Vi skulle ju kolla djuren också. Här är ju då våra djur. Här är vår gråvargarna som vi flyttade dit. Vilket betyder att vi har 1 könsmogen hane och 2 könsmogna honor. Som kommer förhoppningsvis se till att de mår bättre. Och på vägen så kommer 2 hanar till och kan se till att det här blir en välmående inavlad gråvargstam inne på mitt zoo. Och de här brukar ju oftast vara sällskapligheten, eller hur? Lemangrodarna. Social hälsa. Det blir för många av de här grodorna. De lever i en liten bur och satan i gatan var de förökar sig. De verkar inte ha någonting annat för sig att göra. Hur lång gammal blir en sån här groda? Vi har 1 på 5 år som äldst och det räknas som vuxen. Jag orkar inte gå igenom genetiken på dem. För oftast när jag kollar så brukar jag kunna göra så här. Då går vi till DNA:n. Men nu går vi endast på ålder. Vi åldersdiskriminerar här. Kort och gott, vi drar en rak stam. Vi har skickat ut 2 honor, 3 haner. Ska vi ta ut någon hane till här? Du är 4,1. Du är med. Flytta till handelscentralen så vi blir av med lite djur. Så kollar vi här. Här har vi våra mandriller. Det är ju... För mandrillerna om man går in och kollar på deras... Status här inne är mandrill. Så ser man ju här att deras gruppdynamik är ju egentligen att de ska vara 1 hane och 9 honor. Tror ni att jag lyckas med att ha 1 hane och 9 honor? Jag har 1 alfahane och sen har vi 2 bebishanar. Och sen 2 honor. Hon är 28 år, det är bra. Vilket gör ju då att sällskapligheten är ju ett litet bekymmer. Och det handlar mer om att det är för lite plats för dem. Och jag tycker överlag att jag byggde ju ut det här till dem, ganska stor plats. Så det känns kanske som att jag måste se till att det här avståndet blir lite mindre. Så att vi får den ytan och sen kanske vi kort och gott får expandera ut här. Satan vad skräp det var här då. Nu får vi ta soptunnor där.
Nej, jag vill inte ha någon indisk papperskorg. För i övrigt, de här vaktmästarna, de verkar bara kunna vilja tänka sig skötas det övriga rena området här. Jag håller solen på att gå ner, det skyms, jätteskymmer lite. Vi har lite lyxstolpar kvar att placera ut. Jag gillar ju att ha en väldigt upplyst gångpassage. Så att vi har ju egentligen bara gjort två väg runt sådär. Ja. Men så att aporna behöver mer plats. Note to self, apor behöver mer plats. Tror jag vi grejer det, kom ihåg det. De här varanerna har vi gjort av med en satans massa. Ni ser ju, det är en satans massa. På grund av trängsel, nilvaraner, ni ser hur många de är. Och nu skickar jag bort typ alla vuxna här. Du ser, jag har bara bebis här. Skickat att flytta till handelscentral. Bra med dem bara. Vad har vi mer för trevliga djur? Vi har ju välmående såna här kackelacker. De börjar bli ganska många. Antar återigen att det är gruppen är för stor. Så vi får väl se till att försöka göra sig av med några som är lite äldre. De är det sexåriga. Där har vi en åttaåring och 7,5-åring. Du är gravid. Så det kan vi inte släppa ut. Känns som att vi har mycket fruntimmer i den här gruppen. Så vi kanske ska dumpa er två bara för att ha lite balans i den här. Jag vet inte hur stora kullar de släpper och föder de här kackelackorna. Och så kommer vi till lemurerna. De verkar överlag må bra. Frontiers djur, källa, okej. Annars är den smutsen. Ni ser ju hur många de är. Ni ser hur många ringsvanslemurer vi har. Det är massor. Och så kommer vi till rödvaror här nere. Och det är också massor. Det är helt underbart att se att vi skaffade några få sådana där krabater. Och tydligen trivs de så himla superbra i mitt zoo. Och är en av mina bästa attraktioner att få folk hit. Ni ser, det spelar ingen roll hur mycket jag scrollar ner. De tar inte slut. Och så har vi så mycket barn också som kommer att ta över den här härliga. Det tar aldrig slut. Så, jag fick nästan ont i scrollfingret här när jag höll på. Okej. De här återigen, här, de här ormarna. De grupperna är för stor. De vill ha en hona och en hane. Det är typ så det är. Och då kollar vi. Är den här honan, har du bra gener? Den är ingen bra. Har du bra gener? Bättre. Du ryker. Hane. Du har jättebra gener. Och den andra hanen har jättebra gener. Då dumpar vi. Tar vi ungtuppen här. Sådär. Skicka till handelscentral. Går vi hit och kollar. Här har vi alla fina djur. Kan vi ta, välja alla. Snabbbyte. 3,5 tusen. Tackar vi aldrig nej till. Pengar is the good shit. Sen går vi till djurhandeln. De här djuren som vi skickade hit var ju lite varaner då. Då kan man ju då att släppa ut det vilda och få sån här konservationspoäng. Och det behöver vi ju ha en massa. Varför kunde jag inte välja alla för? Måste jag? Jag skulle. Ah, okej. Okay. Oh, det går inte att ångra det här beslutet. Kan man inte bara. Det var jättekonstigt. Man kan du göra det på andra sätt. Okej, okay, strunt samma. Alla de här ska ju iväg. Just för att vi vill ha de där konservationspoängen så att vi kan köpa häftiga djur längre fram. Släpp ut det vilda. 28, du var ett dåligt djur. Djurlager, djur på lager. 59. Byte, kan man få 70? Kan vi få? Skicka ut det vilda istället. Det är ingen jävel som kommer vilja ha min nilvaran. Så, bra, trevligt. Har vi fått present här uppe? Utmaning. Öka djurpar till 4 stjärnor. Jag ligger på 3,8. Det är nära. Vi skulle ha då kanske lite bättre djur marknadsföring om man säger så. Så är det klart. Släpp ut det vilda. 2 mandriller i det vilda. Det behöver vara mer apor. Öka den genast i välfärden av typen allmänt för. Ja. Show me the money. Så härligt. Då är det ju snart.
Fler är ju stressade. Varför är ni stressade nu för då? Åh! Pausar här. Hungrig. Infertil, hungrig. Ah, det är gamlingar. Jaha, de är lite gamla de där. Jag blev lite orolig att det var någonting värre här. Men de är hungriga. Varför är det ingen som matar de här djuren? Då behöver vi ju se till att anställa djurpark, personal. Anställ en djurskötare. Två djurskötare. Och då går vi hit. Vart har vi våra djurskötare? Vi har djurskötarna här. Djurskötare. Ingen arbetszon. Okej, röd varor. Vi hade tre till den redan nu. Fyra som jobbar i röd varuzon. Röd varor. Är det sånt stort? Nu har alla en arbetszon. 1, 2, 3, 4. Varför du låg lärt för? Föda, det är för lite mat. Det kommer så. Sällskapsgruppen. För många vuxna i djurgruppen. Nu börjar det. Kommer vi snart. Ett djur har rymt! Okej, ett gråvargen rött. Vi kallar för veterinär på den. Men hur fan? Hur kunde du rymma? Klättrar ni upp någonstans eller? Ni har ju, det är första gången de här djuren rymmer. Nödfånga djur. Även fast du är en gulle lite djur. Jag tror att det är när mat... Ni svävar i luften här. Jag förstår... Alltså, har de byggt sin egen bro här? Hur kom ni dit? Jag förstår att ni är hungriga. Kan jag inte lyfta upp er på något sätt, eller? Alltså, vad är det här för en liten härlig bugget för många vuxna? Vi släpper ut dig också. Det är ju ändå 32. Ni såg ju hur många jag hade, så det är inte så noga. Ja, ni får väl stå där och svälta då. Vad har vi för mer för notifikationer kvar? Ett djur är stressat. Ja, det är ni som har fastnat där någonstans. Då hoppas jag att ni... kanske ska ta... skicka dem till en handelscentral. Jag tänkte bara så att vi ser till att vi inte råkar, att de bara råkar dö i onödan. Djurhandel. Handelscentral. Nu. Det är jättekonstigt. Hux flux. Vi pausar igen. Jag har aldrig haft ett djur förut som har rymt. Och nu har två stycken rymt. Det är någon form av bugg, för jag lovar att apor inte kan sväva. Ah! Dunka ner i vattnet bara. Okej. Okay. Nej, ingen fara. Brandschema. Du ser, nilvaranerna på grund av trängsel. Jag försöker ju sälja av dem, men eftersom det är barn vi pratar om, juvenile som det finns, så kan jag liksom inte behöva, kan göra någonting. Fortsätt. Det var någon strömkälla här någonstans också, eller? Den han visst blir lagad. Välfärden blir bättre här snart.
Nu ser ni här, nu ser det mer ut så som det brukar vara. Nu kan vi kolla, vad tjänar vi i donationer här? 1200, det var ju inte direkt några mängder. Vi kollar andra tunnan, 3 och 4 och sen hade vi den där på 300. Det är bra med pengar där. Ja, attraktionen här har ju dött ut lite, nyhetens behag har lagt sig lite. Men nu ser det ungefär ut som vanligt här. Med ett par tusen i lådorna bara. Okej. Okay. Och då har vi bara Nilvaranernas språk. Kan vi sälja några mer Nilvaraner innan vi rundar av det här avsnittet? Har vi några Nilvaraner växta upp här? Alla, här har vi några. Här har vi några. Fyra styckna. Den kullen kunde vi bli av med. Så. Släpp ut det vilda. Ge mig lite 200. Thank you, sir. Så då har vi nästa avsnitt att se till att snygga till det här området lite. Jag tänkte kanske ha de här. Personalanläggningen står ju ganska bra här. Så att jag tänkte kanske det måste vi snygga till. Sen ska vi försöka göra några riktiga kiosker och något slag på den här markytan. Och sen bygga in det lite fint. En tydlig sak är ju att de här aporna har ju en för liten, liten plats. Hur jag löser det är osäkert. Kanske smartast att göra en gång under till ett annat område här. Så att de har två områden att vara på. Jag vet inte, kanske. Vi får se hur vi reagerar. Sen är det dags att så helt enkelt slänga in ett nytt djur. Och kollar man lite djurhandel här i djurhandel. Vad finns det för härliga djur? Flodhästar, det körde vi ju förut en gång. Flodhästar är lite boring. Vi har björnar. Vad ska vi ta? Vi är populäraste ju. Björnar. Grizzlybjörnar. Kostar mycket drift däremot. Men vi har pengar så det är lugnt. Krokodiler kanske vi skulle ha. För då kan ju bli en liten... Kan man kanske göra någon undervattensgång under vattnet och titta på dem? Det får jag kolla upp. Hyenorna. Nej tack. Det blir jättebra med hyenor. Sköldpaddor. En makak. Men om vi tar bort det här då och har... Så här och kollar och filtrerar efter pris åt andra hållet så ser vi en panda. Här har vi någon västlig låglandsgorilla. Damn, kostar 10 000 och då ska vi även ha en hona till det där. Lejon. Varför inte? Vi är inte i närheten så vi måste ju då se till att fortsätta pumpa upp en avel för att kunna kränga iväg en massa djur kort och gott. Bisonoxar. Vi kanske ska kolla vad vi har för härliga björnar sen. Eller liksom för pengar istället. Istället för att behöva köpa konservationspoäng. Det här hade vi liksom en bättre. Vi behöver inte ha någon som är superpopulär. Bara någon som är... Fy fan, det ser ut nästan ut som en gris den här pandan. Det skulle vara kul att försöka ta ett så här lite mer exotiskt ljus. Som krokodil. Du ser en gråvar. Där har vi gråvar. 4000 kronor. Vilka är det som köper dessa? Jag antar att man plockar upp det här från andra. Det är någon här. Några här som har en komplott. Försöker kränga iväg sina djur lite billigare än den andra. Bara för att försöka få tillbaka lite så mycket möjligt. Vi såg det här. De hade ju 9000 om vi tar det populäraste djuren. Och inte jävla vårtsvinet. Här så ser vi att lejonen är ju ett dragplåster utan dess like. Se vad, immunitetsgen, okej. Okay. För jag tänkte bara kolla varför de här var så billiga liksom. De här verkar ju funka rätt bra. Ja, vi får ta titt på det sen. Nu kommer några erbjudna försvinna. Jag säger tack för att ni tittade på mig smutsen. Subscribe, like, comment så syns vi kommande avsnitt framöver. Glöm inte att jag livestreamar i princip nästan numera varje kväll. I alla fall när det här spelas in. Så får vi se, slapp jag bygga med benen. Så här kan man ju då göra. Vi slår på tiden och vi speedar på lite här. Puff. Så får vi se vad de rör sig. De gillar att titta på vargarna. Skulle vara skönare med en liten större stam. Det känns som att vi behöver bygga ut. Vi kanske ska göra en liten gångbro över till ett område här. Jag vet inte. Eller tunnel. Jag vet inte. Vi har
mycket plats kvar att bygga på som ni ser. Vi har ju bara kluttat in oss i ett litet, litet område. Och det här området har vi precis börjat försöka finna till. Men de här aporna har ju ändå ganska bra. Hyfsat populär. Vi kollar. Det var visst en soptunna. Det var inte riktigt. Där hade vi en donationslåda. 3 och 5. Varför har vi... Note yourself. Absolut sista jag gör. Så, bra. Kan du börja kasta pengar i den där tunnan istället? Och jag, om vi bara tar en liten snabb titt så är jag väldigt nöjd med hur det här växthuset blev till slut. Vi har ju 3 djur här inne. Verkar väldigt populärt. Jag gillar liksom passagen in. Jag gillar att folk använder det här shopcentret. Det känns verkligen som att det var lön för mödan hela det här stället. Jag tycker faktiskt detta. Det har känts riktigt, riktigt bra. Det här är, jag är faktiskt väldigt nöjd med hur det här blev. Förvånansvärt bra. Det här är ju mindre populärt. De använder ju mest toa, men här är ju ändå... Det går ju runt, det är fint. Då kan de gå in och käka lite så här. Du ser, trängsel igen, Nilvarona. Vad har vi mer här? Forskningen är klar. Tack för mig! Game on!